Chocolate. I'm sure you're gonna go by the pinky. What is it, Dave? Dave! Penguins of Madagascar. I don't Dave. I like this is good. Secret. Här är det en fjärde frase. You're in Mexico. Welcome to the Backlash. Glad jag ser. Men det är gott att vara efter och det är gott att hitta folk efter här på YouTube och Facebook. Och så som man så har vi också en borstor. Jag har lagt försäljande mindre och de tackar, men jag visste inte hur videos snäckte susna. Men det är också väldigt roligt att vi är borstor, jag vill att leva. Så detta så är vi i Mexiko och jag följer att sista månader har vi sån färger, dötter, tui, så har vi goda här som är värst och troddanig. Och det är otroligt gott och det är otroligt rannsakande. Så jag följer som går sig att jag har lärt att troddanig och god till att ordla uppmuntrande och fyllt med sista månader. Och jag visste inte ta i Iron till Mexiko, men då visste jag faktiskt att det var akkurat som jag törva. Och jag fortalte sin om en tur i Mexiko av KVF sommartuben och till kan se att jag har det här sändningarna, vilket jag undrar. Men jag ska fortälla sin ganska några andra ting som jag inte fortalte här. Så det var en turbar familj som bjöd mig ut till Mexiko att hjälpa dem vid badnansing och skola och så försäljning. Och i Manila. Och till underlöjna Mexiko är ett kriminellt land vid tid hittar upp eller ledde till en etno. Och det är ett vanligt land så det var inte bara så en äventyr som jag bara tog och bara jag för till Mexiko. Men vi huxade inte om där och den fyrdor och tog sig inte vid pappa min om där. Och att jag huxade mig väl om och bilen fyrdor så följde jag det frivilliga färra och jag gjorde det av att attacka störst uttryck och färra alltså över till Mexiko. Bestämmer jag för att döma sig en affär till Mexiko och hjälpa till känna klubbar. Och jag bestämmer mig i sista veckan mer än att väl vara fyra goda twist så jag fann cellkräm. Vad tror du mig? Oops. Och detta är så faktiskt en middeltime ur bönarlötning. Jag har alltid skrivit ja, det är en bön om att jag är i samband med Mexiko men så färre lite. Så jag tänkte det är fikt och jag nippet. Det var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 väl. 8. Cool. Och nicken paraketot. Så många som tackar er sen skol kan jag förstå lära mig hända turen. Kan jag förstå lära mig Arne färre. Kan jag förstå lära mig 18 år. Kan jag lära sig det pris på. Och så framvägs. Så ja, urligt spänt. Jag var urligt stolt när jag var yay! Jag fick trash right there och nu 2 efter. Här är jag som är ordentligt. Men så också sista att det är öster. Ska du jag färre från följum 13. Och så flyg vi till Mexiko. Alltså jag hade det tog ett eller 12 timmar flyga touch ett eller 2 timmar flygvalje. Mexico, here we go! Men det är ju så sjukt budskap. Så jag vet. Men sannolikt han att Charles Perry var lång så följde jag mig alls inte ensamma. Jag har en hemmasamkommer för som är Neria och Tabor Trulleröska B-firmor och uppmuntrande och det är en otrolig stor skickning. Och jag känner väldigt god stor skickning till att det är bäverfirmor och ta det var också av någon särskild av en hem som kunde kanske gälla så följde jag väldigt god skuld på certifierat lån och att det var människor som ofta var bäverfirmor. Och god journey ut för alla världar också. Så jag var där i 4 veckor. Första veckan så var jag hemma och tjejade sig familjen, Tui.
heter? Den heter Guapo. Ja, Guapo. Guapo. ¿Qué les pasó? Ik ben... Oster? Det är tack. Är det läxor vid det? Ja. Det hade mango. Men bara pappa där. Vad heter det igen, Victoria? Nej. Som en ägg. Så vi akkurat lyser. Så jag är så hög som det här. Som jag gör långt med min arm sån här. Jesus älskar. Nej! Vi får just slim. Här är bliv. Här är borax. Här har vi just en blandning. Jag tror det här med Skål! Och så har vi lim. Vad spännande vet inte riktigt. Ja. Kan du just det där? Okej. Jag var gärna. Wow! Det hade mal dig. Wow! Hej Jay! Ja. Okay. Okay, no. Hello. Så har vi en ny køkken. Den er ikke helt færdig endnu. Det er stadigvæk en arbejdsplads. Och jag har där vi nog snägga en imisk praktisk hemmaskola rutta och en spaltning i bättre och jag trodde det ju inte spaxt. Det tog sig själv först och engelsk men jag trodde inte spaxt så det var också ringt att kommunicera vi hinner fastna i samkomne och det var så väldigt emergent för att möta och man inte kunde verkligen snacka ut det eller man var nog så avmarska och till man chillis ju då smala. Men jag lärde jag lärde att vara tålen och jag lärde att bruka era makter samskifta vi med annat smila och att hitcha på dig och att bara vara vinnalig på era makter så som maler var en föring. Ja, så med det värre så fann jag att vi kunde köpa tåsarkvalsna men det fann jag att vi kunde smilas till dig och att det kunde smilas till dig som en vittnesbörd om
eller för Jesus och att han var orsaken till den glädjen som vi har i munlivet. Och på en måte följde jag att akkurat som jag började efterifrån då, jag minns att jag fick kom till trygg och jag började det som att inte att leva för Jesus, men särskilt att jag var 12, att jag började inte att leva för Jesus till honom. Det gör det med ett annat smöjlas till för att jag inte snacka annat. Så nu när jag var i Mexiko så fann jag sen som jag var akkurat att ha sån stöjning att jag måste liksom börja om efter och bruka smöjla som vittnesbörd om Jesus. Och att det var troligen lärorikt att röjna vara lojen och trofastor ut till luttla som är smöjlas. Så lärorikt och störst att kunna vara trofastor ut till luttla. Och jag minns att det var en vuxna råttor som fyllde mig kvänd jag min värld det var att jag sker för att vara, men jag är för att tälma. Och jag också nämnde om att jag är att jag också nämnde om att han vittnesbörd som tar familjen heje och att kunna bara stå av den här som det var och hjälpa den här som det var till dig var här. Jag var inte kommet för att vara, men för att hjälpa och för att tjäna tajmen och uthöra tjänas då. Och så blev jag när jag vuxna har haft en jobb med delar. Så fick vi också ihåg om att faktiskt jag också så skvänta inte bara att jag är här i Mexiko, men också att jag är hemma eller fjärrstånd i skolan. Så vi vet att hemren eller världen är inte några värande städer jag kan trycka med till och bostäder är himmelen. Wow! Och vi är här i hemmen och i följen nu för att tjäna Jesus, för att göra för att man ska lära sig mer. Så till jag tror det är ansökande och något som jag drar minnas till att jag inte är för att vara, men för att tjäna och är här i följen.